Den kan ju aldrig rätta till alla tänkbara snedfördelningar, orättvisor etc. etc. som finns i samhället. Det kan inte fungera på det viset. Göran. Nej, men när du säger då att man ska behålla alla människor lika, självklart också vid ett universitet, så är ju detta ett sätt att försöka komma åt konkreta små steg för att göra det ännu bättre. Och jag tycker här också debatten illustrerar lite att Tanja, här du läser den här rapporten som om det vore en antagen slags dogmatisk text som vi har att följa punkt för punkt. Jag bara läser vad det står för kriterier. Jag bara läser innantill. Ja visst, det gör du. Men jag säger att texten är ju inte att uppfatta på det sättet. För det första är den inte antagen och för den andra så är den, ska den inte användas så. Utan som möjlighet och stimulans att komma igång med ett arbete med konkreta förslag. Och om det fungerar så kan det komma ut någonting väldigt bra ur den och då fortsätter vi med det. Sen vill jag gärna säga på det här på forskningens, för du var inne på det, friheten. Alltså det finns ju så att säga två klassiska fallgropar för forskningen. Och den ena är att man relativiserar, att det finns ingen möjlighet. Och du var inne lite på den här risken. Att, man relativiserar, att det finns ingenting som är rätt och fel. Nej, allt beror på vilka perspektiv man väljer. Ja, det finns sådana inslag i debatten. Det finns sådana inslag i debatten. Och om de dominerar är det ju helt fel. Va? Det har alltid funnits under historien. Men den andra risken är ju då att man dogmatiserar så att säga forskningen, att det finns bara en möjligt perspektiv och det är lika vrickat det. Utan därför så har ju den klassiska riktiga forskningen så att säga alltid sökt en mellanväg mellan relativismen och den totala objektivismen. Att ha transparenta argument, lägga fram resultat som intellektuellt prövbara och sträva efter objektivitet. Och det är den rätta vägen och den svåra vägen. Men svårigheten är ju om man låter perspektivet styras politiskt. Ja, visst, absolut. Ja, ni ser risken där i alla fall, eller svårigheten? Ja, alltså i den mån det är en risk så har jag ju sagt flera gånger nu att det överordnade värdet är den akademiska friheten och då är det det som styr. Ja, du undrar om det här dokumentet som är 2 år gammalt nu, varför är det inte uppdaterat om det inte är meningen att det ska uppfattas som det är skrivet? För de här kriterierna står och det står att läraren ska syna sig själv och eleven ut genusperspektiv och vilken maktställning läraren har i förhållande till eleverna. Om det nu inte är så att jag ska uppfatta det som det står, varför har ni inte uppdaterat? Det är första frågan. Det andra är ju att Uppsala universitet... En sak i taget. För nu citerar du igen slutrapporten från projektgruppen för genuscertifiering. Ja, det står ju lite olika kriterier som dessutom inte ska ryckas då eftersom det ska vara enhet som man kan jämföra olika institutioner. Så jag förstår inte hur ska jag kan inte uppfatta den på något annat sätt än det som står. För vad säger du, Thomas? Ska man det som Tanja säger, läser man det där innantill och tar det på allvar, så är det ju rätt rejäla tag. Så står det används kompetensen som finns på Centrum för genusvetenskap. För man är ju tänkt att man ska använda som konsulter. Alltså, du utgår ifrån att alla ska använda alla kriterier. Det är ju väldigt tydligt också att det står att man... Det är, för det första med det här med toppstyrning, så är det, eftersom jag själv sitter på en institution som jobbar med detta, så finns det ingen som helst toppstyrning i detta, utan det är ett frivilligt arbete där institutionerna, tyvärr bara 3, har anmält sitt intresse och jobbar på det. Det är liksom inte på något sätt att rektor, varken den tidigare eller nuvarande, har sagt att det här ska ni göra. Jag förstår. Och idén är ju att vi behöver stöd i arbetet för att bland annat uppfylla diskrimineringslagens krav på att vi ska förebygga diskriminering. Ja, jag förstår. Och det du ska absolut ta till dig från den här slutrapporten, och i alla fall så var andan, sen kan vi brista i vår pedagogik när vi får fram det, det är ju att man ska... Det ska vara en process, en självvärdering. Det ska vara någonting som man väljer sina egna metoder. Det ska finnas pilotfall. Man ska utvärdera efter. Och så ska genom den här processen genuscertifiering definieras. Ja, men du säger att det är frivilligt och att tyvärr bara 3 institutioner nappade då. Det var bara 3. Men jag tänker att om alla anställda på en institution, men om institutionsledningen antar det här, så måste väl alla anställda underkasta sig det. Det är inte så, utan man får välja även som anställd. För det första är det inte, det är inte individer som blir genuscertifierade. Det är en institution som måste väl alla anställda medverka? Nej, varför det? Man ska naturligtvis vara väldigt ödmjuk mot detta, va? Det är självklart. Man ska ha en ödmjuk attityd. Man ska ju inte tvinga på någon annan, för det skulle ju vara det man kan göra. Nej, men jag menar om institutionen säger att nu ska vi ingå i det här pilotprojektet. Så fungerar det inte. Måste inte personalen utbildas? Måste inte alla personal gå igen? För det står också att personalen ska genomgå genus, pedagogik och så vidare, sådana här utbildningspaket. Har ni inte sådana utbildningspaket? Vi erbjuder en genuskurs, men den är naturligtvis frivillig. Men Tanja, det har
har ju visat sig att det hjälper inte att formulera dokument med att nu ska vi behandla alla lika. Det har vi ju gjort i säkert 20 års tid. Behövs det då inte ett steg till, någon slags certifiering, att man liksom förtydligar det och driver på? Jag förstår inte varför inte det här arbetet mot diskriminering och för allas lika värde inte kan rymmas inom de befintliga jämställdhetsplaner och likabehandlingsplaner som varje arbetsgivare enligt lag är skyldig att varje år upprätta och vid behov uppdatera. Och jag tänkte säga det här med genuscertifiering, att det är frivilligt och så vidare. Ett ekonomiskt incitament, det betyder ju liksom att folk blir lockade. Vissa institutioner, många institutioner går back och kanske gör det här bara därför. Och sen så kommer det ju drivas på därför att då premierar man både forskning och kurser som har genusperspektiv, och till slut så kommer det ju ta över. Och i Uppsala kallar man det genusmärkning, men nu ska man, då använder man genusmärkning fast man hade hämtat precis kriterier som från den här projektrapporten i Lund. Och då sa man att man ville inte kalla det för genuscertifiering för att man ville undvika mindre lämpliga associationer utan att gå in på vad det skulle vara. Jag vet inte vad de har för erfarenheter av er genuscertifiering, men de ville undvika mindre lämpliga associationer. Sen använder de genusmärkning, så kommer remissyttranden in och nu har de kommit ut med ett beslut på att gå vidare, och då vill de ta bort begreppet genusmärkning för att då anser de att eftersom så många institutioner i Uppsala var kritiska så kan man inte kallar genusmärkning, och de anser att de här institutionerna har missuppfattat, de har använt kortformen genusmärkning och förväxlat den med det är en förkortning av, nämligen något i stil med märkningen avseende på genusmedvetenhet. Och jag tycker liksom att man går vidare, folk vill inte, och så fortsätter man och så byter man namn och håller på, och så det är klart det är toppstyrt, det är klart att man pressar på och tvingar på, och sen så är det här med politiska korrektheten, ingen vill känna att de är emot jämställdhet, det är därför jag som kvinna kan gå ut med det här utan att bli krossad. Den här genuscertifieringen har ingenting med jämställdhet att göra. Det är bättre att skicka ut vetenskapsambassadörer som kan gå ut och vara levande exempel, om man vill. Ja. Svante Nordin, du tog upp risken för att universitetens frihet naggas i kanten av olika perspektiv som tränger sig på. Efter att ha lyssnat nu på Thomas Brage, som har varit med i det här arbetet med genuscertifiering, och för detta rektorn Göran Bexell, känner du dig lugnad? Nej, jag hör Thomas Bragelöfte, och det är ju roligt att höra att du säger så. Men min misstänksamhet kvarstår och stärk egentligen av det som ni säger. Därför att jag tycker ändå att ni hela tiden blandar samman. Samtidigt som ni säger att ni inte vill göra det. Så blandar ni samman det här med att verka för lika behandling och jämställdhet och så vidare. Med diskussionen om vetenskapens syften och perspektiv och sådana här saker. Jag tycker att det är två väldigt olika saker som hellre borde hållas isär ifrån varandra och inte buntas ihop under en genusmärkning. Jag tror att de kommer att flytta in i varandra på något vis om man har ett förfarande av den typen. Universitetens frihet är fortfarande under risk eller hot, säger jag. Alltså det här sista inlägget har Svante, förstår jag inte riktigt. Jag har hela tiden försökt att säga att det överordnade värdet är alltså universitetens frihet och forskningens frihet. Och sen har vi några konkreta uppdrag och uppgifter att försöka arbeta med ökad jämställdhet och bättre antidiskriminering. Och det kommer inte i konflikt med varandra. I den mån det gör det så finns det ett överordnat värde. Tanja, du jag kan förklara vad Svante menar här. Därför att det här med att friheten inte är hotad och så vidare, precis som Thomas sa, så behöver man stödfunktioner. Man behöver stöd för att kunna genomföra den här certifieringen, och det stödet kommer, och det står i rapporten, det kommer från Centrum för genusvetenskap. Det är där man ska hämta, för att de har den genusvetenskapliga kompetensen som behövs. Antingen utbildar man folk i de olika institutionerna, och så tar man, det är klart, med dem med sin ideologiska och könsmaktsordning och sitt perspektiv. De kommer ju med sina teorier och vad de anser är grunden för till exempel att färre kvinnor läser det ena och det andra. Och det är klart att då kommer de in på andra institutioner med sin. Det är klart att det kommer påverka på något sätt ju. Tack, där måste vi tyvärr avrunda detta filosofiska rummet om genusperspektivet och forskningens frihet. Rapporten från Lund som handlar om genuscertifiering och som vi har talat om flera gånger, finns en länk till den på vår hemsida. Vi hörde Göran Bexell, professor i etik vid Lunds universitet, för detta rektor där, professor Thomas Brage, som är professor i fysik och studierektor vid Fysiska institutionen. Tanja Bergqvist, matematiker och bloggare. Svante Nordin, professor i idé och lärdomshistoria vid Lunds universitet. Thomas Lunderqvist är producent för Filosofiska rummet, och jag heter Lars Mogensen. Filosofiska rummet i Malmö produceras av Lokat Media.